den dig. Mm. Det är också väldigt intressant liksom, hur mycket den SD:n kan ha ändrat den här turneringen. Jo, verkligen. Liksom, om du hade vunnit det sättet så hade du mött J-Rose. Det är en demon för dig, liksom PT. Den senaste jag mötte J-Rose så vann jag dock. Jo, men alltså, recently har du haft lite problem med PT. Liksom. Och jag säger inte att du inte skulle vinna, men liksom, det hade kunnat ha, då hade du eller J-Rose varit i Winners Finals. Liksom. Mm. Det hade varit rätt så huge om någon av er kom topp 3. Liksom. Mm. Definitivt. Mm-hmm. Men det är Pyra Mythra från Rage, actually. Intressant, intressant. Han kanske förlorar lite faith i sin main Bayonetta. Men kanske märkt att Mint snappade upp för många saker om hur Bayon ska spela. Mm. Möjligen. Mint är nog inte lika beredd på en Aegis av Rage. Ja, absolut. Jag är dock inte säker på... Jag har inte sett någonting av Rage's Aegis förr. Mm. Inte jag heller. So far så får Mint en tidig ledning. Jag såg inte riktigt vad som hände. Jag kollade bort i 2 sekunder. Det var en edgeguard. Det var en edgeguard, ja, okej. Okay. Det är ju det Lucina är känd för, så... Oh, väldigt fina... Mixar upp sina options. Väldigt effektivt. Mint, känner jag, är... För många sådana här multi-character specialists så har de inte jättebra koll på alla karaktärer de spelar. Mint vet exakt vad alla hans karaktärer gör. Precis. Liksom. Och hittills alltså... Rage. Ah, okay, Rage ja, blir lite förstörd. Last in the sauce moment. De skrattar. Båda tantar. Let's go Rex. Hey, fuck honom. Nej, han är så ska ful. Vi inte säga. Så ska vi inte säga. Jag gillar inte honom. Esports. Eller vänta, får vi cursa på den här streamen? Inte det. Oj, förlåt. Förlåt, Max. Asked to leave Jönköping. Båda två försöker bara spamma downers på varandra. Alltså, de pratar med varandra midset där. Alltså, det är ändå 100 euro on the line. Ja. Det är stor skillnad mellan första och andra plats prispotterna på de här turnéerna, så jag hade velat se dem ta det lite mer seriöst. Jag tror de tar det seriöst, men... Jag tror de tar det seriöst också. Det är bara inte blodigt allvar. Oj. Rage har ändå jobbat sig tillbaka här efter att han förlorade 2 stock. Han körde nästan bara Pyra. Pyra tror jag är mycket lättare att köra för någon som inte mina karaktärer. Ja, det är väldigt fundus-based. Jaja. Väldigt mycket liksom stora hitboxes, callouts. Och sen får man rätt callouts där man får typ 70-80%. Absolut. Och det är det Mint har börjat få reda på med de här F-smasharna. Vi måste använda Chilla F-smashen. Oh. Ja. Alltså, jag måste säga, bra jobbat till Rage då som nästan tog tillbaka det där efter. Kanske behövde en liten warm-up med Aegis innan kommer igång igen. Ja, det blir intressant att se ifall Rage stannar Pyra Mythra eller om han faktiskt byter tillbaka till Bayonetta. Okej, confident Bayonetta. Innan Mint ens väljer karaktär, men... Det blir en Lucina där också. Jag känner verkligen att Lucina är karaktären som jag tycker Mint spelar bäst. Jag tycker det är hans bästa karaktär. Ja, av vad jag har sett. Jag har ju sett honom spela en hel del drös av karaktärer. Men ja. Han har en fin parry där av Rage, men får ingenting av det tyvärr. Mints playstyle gynnas jättemycket av hur Lucina kan weava in och ut seamlessly, verkligen. Okej. Okay. Nu, till skillnad från det första gamet nu, om man kollar på deras ansikten så ser de laser-focused ut. Up tilt, up B. Oh! Aj. Air dodgen tar honom ur situationen. Man får inte glömma heller att även ifall förra setet gick 3-1 till Mint, det var ändå last stock. Close games. Så det är ju... Alla games hade kunnat gå either way. Aj. Han faller inte för det längre. Mm. Don't throw me twice. När neutral bean från ledge är väldigt riskabel för Mint. En sidben kommer ut för Mint. Snart kommer den också börja. Okej, bra grab där från Mint. Kan inte sidebea den? Hinner man inte det? F-tilten kommer ut.
det här är grejen mot Bayonetta också, när hon har så här, är så här på kill percent och har precis tagit deras stock. Om hon gör en massa damage på dem, så är inte det lika farligt som mot andra karaktärer, eftersom att hon har så svårt att döda själv. Men så man kan ta igen det sen, men om som vi ser där Mint får möjlighet, oj oj oj, får nästan backer in i F smash med Witch Time. Jag försöker hoppa över sidebeam, men den träffar hälen ändå på något sätt. Bra conversion där från Mint. Forward throw. Och Rage, han får en Witch Time där. Tar nästan spot-dodgen med sidben, fast jag undrar om Bats Within hade stoppat den viden. Bara punish på Witch Timen. Du blir ny efter F-smashen också. Hur vet du, eller ja, du kan ju inte så mycket framedata vet jag, men jag undrar hur unsafe Bayonettas backer är, för det verkar som att både Fife och Mint har kunnat punisha den rätt så konsistently. Ja, ifall man spacer den sådär, då kan man punisha den. Men jag tror att den ska vara rätt så safe ifall den bara foten som träffar. Oh, greedy F-smash där av Mint. Blir lite besviken att han inte var på marken när Rage gick för Witch Timen. Okej, men går verkligen in med den backer. Håller sin composure, japp. Yep. Där ser vi det igen, Mint. Det är en chonky. Åh, oh, han gjorde... Det är samma grej som vann honom... Jag tror det var... Fyra. Game 4, något sånt. Tror game 4, ja. Jag tror det var det sista gamet, ja. Countern där. Back air. Ja, vänta på... Rage shielda där. Det var rätt så tydligt att Rage skulle välja ett defensive option där, så... Precis. Det är en sak jag märker om inte göra rätt så mycket. Han väntar ut defensive options av Rage. Jag undrar om nästa gång... En sån situation kommer upp om Rage väljer ett mer aggressivt option som typ en jab eller kanske en uppe till och med. Precis. Där väljer han en uppe och han kanske blir rewarded för det. Och bra början här för Rage. Men uppen där för att komma ur kommon, det där var en bra uppe där av Mint. Man kan hoppa upp i lingering ner. Väldigt bra spacea down till från Rage, men... Mint ser ut som en different beast i det här matchen. Oh-oh! Bayonetta-kombos. Dödar nästan. Helt ärligt, det här är, även om Rage har nästan en 30% ledning, tror jag, så tycker jag ändå att det här är väldigt even med tanke på hur mycket bättre Lucina är på att döda än Bayo. Oh! Väldigt bra catch on på rollen där. Rage, han gillar att rulla från ledge mot Mint, tror jag. Det känns det som han har gjort en del. Det kändes som att det inte var reacting. Det var, han visste exakt vad han skulle rulla. Jag tror det var anticipation. Ja, verkligen. Liksom. Verkligen. Oftast tror man att någonting är on reaction. Och det är han det. Han började springa innan han rullade. Verkligen. Man ju. Han springer bort, täcker rull och får den bästa punishen man kan få på det. I princip liksom. Okej. Okay. Potentially last tournament game? Japp, det här kan vara sista gamet på turneringen. Men Rage kanske har någonting att säga till om det han får här. En bra början, men kan inte riktigt finisha conversionen. Mints SDI är så bra, känner jag också. Alltså, han kommer ut från varje combo. Man såg Fife tog väldigt mycket damage. Alltså, jag ser inte att hans SDI är dålig liksom. Min är inte bra heller liksom. Man måste vara alltså, gudomlig för att faktiskt lyckas ha sig ut så consistently. Liksom. Det märks så ofta Mint spelar mot Bayos. Alltså inte bara Rage, men även Suri och de har, jag tror att Dost också har en Bayos. Alltså de har många Bayos i... Stockholm är Bayotown. Ja. Jag tror till och med Schmickstape har en Bayos som är rätt så bra. Klart han har en Bayo. Rage har tagit bra med damage här. Oj, oj, oj. Han är kär igen. Stock lead här för Mint. Och det här är typ en mardrömssituation för Rage just nu. Han måste få både damage och en kill med Bayo. Och Lucina här gör det så svårt för honom att få neutral wins. Med tanke på att hon har så bra disjoints. Det är en up here. Precis efter dodgen. Den är snabb alltså. Up tilt. Det känns som att Mint bara vet exakt vad Rage väljer att röra sig någonstans. Mm-hmm. Rage börjar bli impatient här, märks det, med de här smash-attacksen också. Men han får en backer till slut och tar stocket.
Och helt ärligt, en Bayo conversion eller två, så är Mint på samma procent som Rage här. Inte med Mints SDI, men SDI. Men det här, den grounded side B är en extremt bra combo starter. Rage måste vara man måste dock vara försiktig med det. För lite get up attack där, men det blev tyvärr punished. Okej. Okay. Och han får CB, japp. Och nu så börjar det. Down airen. Bra awareness här. Of Rage. Tearing på den. Svårt att punisha Lucina där. Jag känner verkligen att Bayo största svaghet är att hennes är inte nödvändigtvis att hon inte kan döda, men utan att hennes ledge trapping är väldigt lackluster. Faller du ut? Inte så nära att vinna hela turneringen. Men F-smashen från Rage. Ska inte vara så ivrig än. Men vänta lite här. Någonting skiftar det här, känner jag nu. Neutral get up från Rage. Han väntade down tilt. Side B från Ledge där. Back through honom. Rage mixar upp sin recovery väldigt bra här också. Han har slutat göra side B direkt från Ledge för att han blir punchad varje gång. Och det är någonting som man gör så här seamlessly mot alla andra. Om man spelar väldigt mycket så behöver man oftast inte göra sitt bästa ofta. Men mot Mint så behöver Rage göra det. Sjuk side B stall. Väldigt bra recovery där från Rage. Det här är långt från över. Move, säger Bayonetta. Men det är Lucina som flyttar på henne just nu. Punishen på F-tilt 1. Han vill skapa lite panik i Rage, för känns det som. Kan han få in den? Rage är rädd. I 13 sekund, verkligen. Mint måste vara försiktig här. Dodger precis. Down tilt. Rage har verkligen nickel and dimat sig tillbaka. Det här sista stocket, känner jag. Oj, oj, oj! Sicken F-smash där! Förlåt, tjej. Det var, men ja, det var verkligen utmärkasserad backer till F-smash. För ifall han inte hade träffat fullt så skulle han breaka fullt. Ja, yeah, ja. Yeah. Verkligen. Han behövde, jag tror han behövde parry eller spot dodge F-smashen. Precis. Liksom. Jag tror inte man kan hoppa över den. Nej, om man inte läser att han ska göra en F-smash efter backer och hoppa. Det var också första gången jag sett honom göra det mot någon i hela fullen i alla fall. Han hade kunnat fullhoppa ur själv, men jag tror att det är någonting som Rage är redo att punisha med en backer read också, så kan det är ju förståeligt att han inte gjorde det. Marcus, 2-1. Okej. Okay. Rage är just nu på 51% här. Väldigt even so far. Bra landing CB in i nair från Rage. Han får en fin CB punish där också på den whiffade CB'en. Rage, han har börjat göra fler neutral get-ups det förra gamet, men Mint har verkligen adaptat till det och börjat punisha det nu. Det handlar då om rena mix-ups. Japp. De har kommit till den. Mints adaptation på ledge trapping är extremt bra, men han blir träffad av F-smash och han ser lite omskakad ut där i playercammen. Den är lingering som min. Den är ute i ett halvår alltså. Visst, jag inte faktiskt. det är ett tecken på att två spelare är typ nästan rivaler, att de väntar precis samma tid. Oj. Håller in där på downen lite, blir punishad av en F-smash dock. Känns som att Rage Execution kanske är lite off där. Jag vet inte. Bra punish där. Det var lite safe punish också. Behöver inte kolla ut den, bara vänta lite folk. Om du inte behöver kolla ut det så kan du ju bara ta den lättare punishen ibland. Definitivt. Jag menar, att chilla där är ju en option som också täcker rull. Det kan hålla stage control mot jump. Så det är definitivt en bra punish. Precis som den där F-tilten som tar timing. Full timing på F-tilten. Oj, oj, oj.
dålig F-smash där av Rage. Den hand på defensive options för att punisha det som kommer efter. Rage måste ta stocket så snart som möjligt nu. Precis. Det känns som att min tar honom nedladdade. Det är nog faktiskt. 10%. Oh, F-smashen också! Rage är nu på 121%. Han det här liknar nästan förra gamet där Rage verkligen måste ta vara på varenda neutral win för att kunna komma tillbaka här. Alltså. Få en F-tilt där. Där var en bra CB av Rage. Inte för, han gjorde den inte för att träffa Mint, utan han gjorde den bara för att få stage control. Men bra roll read av Mint. Om Mint vinner turneringen. Mest Lucina också. Med Lucina, ja. Ja. Han har kört så många olika karaktärer genom sin karriär, men jag känner verkligen att Lucinan idag spelade väldigt, väldigt, väldigt. Det här är den mest on fire Mint jag någonsin har sett. Japp, absolut, verkligen. Absolut. Alltså, jag tror han gick från, jag tror han placerade 17:e för 2 månader sedan på Mantlin. Sen placerade han, vad var det, 3:a på den efter det. Och nu så vann han.